PowerPoint. Du tekst något annat. Motorvärden vi kommer fast i den church. Men motorvärden blir fast i den church. Är du välkomna att läsa det? You are holy. You are holy. You are mighty. You are mighty. You are worthy. You are worthy. Worthy of Worthy of praise. I will follow. I will follow. I will listen. I will listen. I will love you I will love you all of my days. all of my days. And I will sing to and worship the King who is worthy. And I will love and adore Him. And I will bow down before Him. And I will sing and worship the King who is worthy. And I will love and adore Him. And I will bow down before Him. You're my Prince of Peace, and I will live my life for you. You are holy. You are holy. You are mighty. You are mighty. You are worthy. You are worthy. Worthy of praise. Worthy of praise. I will follow. I will follow. I will listen. I will listen. I will love I will love you all of my days. all of my days. I will sing
instruktioner att börja med. Ja, gå instruktioner där. Løtan vi på den. Så ja. Jag ska nu. För att köra gott. För att låsa inte mer. För att höra. Ja. Vi spår från att Rögage en solsång från inte Rune Haberg men Rune Haberg Bjärskammar. Ja, akkurat. Och jag vet spår från Kristiansen, men låt mig bara börja vid att lägga lötan i hans händer. Man Sverige Tasta för kvällen vi skott och lojare och eller stått i lötan vi har haft. Jag drar mån här och bibra för att Toma bravi här ser sätt lötan isen här att Toma det gör månen så där här som skulle bära fram bådskap om till herre och att det var som en annan för öppna görsto och herre så är det att vi är mottaglig för som vi bor här och att Toma har att bara din hånd över resten av kvällen här. Tack för allt här och man då bara signa lötna den dörr banan amen. Och så lycka English translation, right? Guys, my English friends, if you aren't fluent in Faroese, there is English translation available. You can pick some headsets up at the sound booth in the back. So please, I would recommend it, even if you are from the Faroe Islands, because the person who's speaking has a very nice British accent, so it's very good to hear. Och bönarum annars. Bönarum till här att han för samma ställe. Och bara etcha. Färd till där ordentligt. Till ett lock till tickon. Det är folk som väljer det joy och som vill jag höra någon och vill jag hjälpa tickon så att säga. Men det ska ju lägga sig lite på visst nu. Det är då kanske sker det så gott. Det står ordentligt gott och glädje. Bara fortälja vi omkring. Om du inte vet alltså kan det stöver för gott och det stöver för gott om det var så dörst. Om allt det är med Jesus. Det vill jag gärna hjälpa dig och ta sig ut här och eisen vid ta sig och om det här spårning att man möter till. Det är viktigt att man tar en avskärd till att för att det överskott liv och det handlar om liv och det så det är översamt. Det tror jag vi tar det för att fortälja om Jesus. Så. Amen. Och för här har du ett spel nu. Men det måste fortälja om lite så först så att det fänga kontexten. Stort efter var nägar här annars Samfelagsstevnan 23. Ja. Pråkar hon nu. Okej, här var folk. Okej, crazy. Sjukt. Så det minnas spel, det minnas att jag var uppe här. Här spel. Och nu är det så att stort efter att Samfelagsstevnan 2023 hon kommer ända så fick jag en kär och sändande från en av låttägaren att han har spelat leygarkvøldið 5. november och i kärne som de har gärna köra kärne upp annars så står det nu att det är dömt orättvist i U4 Ketron och alltså fair enough sommar grundgöringar och så ringde vi kommande isne sommar grundgöringar då var syndebejen är onkel var syns alltså också slow motion clips som visste jag alltså vi var faktiskt 0,01 millisekund showda jag svära en luften och tog jag vidare vinna och allt det där men vi ska nästa slide det var short det var okej det var faktiskt en fair grundgöring alla visste jag att jag var faktiskt nog snägt hattar vi lutna och kunde jag du ser man faktiskt höra att det är bättre så
alltså jag vet inte med namnet men spurte han sa Mark vill du så här va och han säger så en rematch. Okej. Fint. Det kan gå få en rematch. Så Hans Elmar och Kristina Gastel kunde komma upp och Nomi Johansen och Theodor Damgård kunde komma upp eisne. Skriva ner. Så kan han lycka förklara det kan spela eisne. Ja, här schränig. Det bara. Okej. Ja, välkommen annars. Hej. Vad säger du? En annan för gott det går. Vi var spela allt det som De stannar bara så. så Inte för långt väck. det var gott men jag tror att är så ombars biased som är så har vi ho att och så vill jag gärna ha en av döma som kanske inte är här västerifrån och som inte är Torshavn i Hanamaver. Är det några här inne som bjöd sig att döma? Ja, hur är det så? Och hade Hans, yes, kom här, yes. Hans Löksagar eftertid. Välkommen, Klaxvik. Klaxvik represent. Okej, if ja. Timo bara kör igång, men han sätter, nu måste sydja där att, ja, vi får ner i padden nu, men han sätter, Timo bara sydja där att erst, så är snow, jämt väck från ballen pastorna. Ja. Känner det, och röjna att döm rättvist, och ja, så får, ja, så först om mikrofonen, samar. Du får så, ja, kör så. Og jeg vil ha at ta vi nå Vigita, så ser vi et Leo. Så til kjenner, hva Leo har tid? Det er Bø. Bø. Altså bø. Bø. Bø og Ok. Klass ut. Vi halvt i færre gang der. Man ser det. Man ser skjermen der da. Hæ? Ja, for det er bare godt vi er. Nei, det skal ikke til skjermen, annars. Ja. Ja. Jeg er spent på det. Jeg har ikke gjort det spillet, så. Jeg halte vi... Ja, til det da, bare slunsje og bø. Ardan, kommer du gongt? Testa med briller. Testa med briller. Ja, 8-0 til... Vet ikke, jeg er vestfra. Rätt var. Ja! Og kom nu, Margirer! Hette trött nej. Bø, Klaxvik. Ja! Det er høyt! Äldre trus. Bø, Kvitart, blont. Ja, tror jeg høyt! Kom nu, han ser bare ikke. Briller och matter. Var det det? Ja, Var det rätt? ja, det er rett. Slay. Rett at jeg. Vad det? Nej, det går inte. Timmermän. Hans först kläder då. Bø, ha en check. Spela floppet. Trumflar där. Är det cowboy också? Pointer. Nej. Mustasch. Bø, November. Ja!
Onka mustache. Hey, Marcos. Ja. Slutar. Onka mustache. Onka mustache. Tror ja, tror. Benjamin Tvärfors var uppe, han är mustache. Och Peter. Min namn. Över. Att det som har brunna ju. Att det som har brutt hår. Ötterhavn. Ja. 4-3 till Pedron. Falska Västfra. Bara att Sorry. Sorry. Ja, 5-3. 5-3. Ja, ja, så det var han säger bara det sida. Bara kvitton. Quickly. Kvita t-shirt. Losa. Jag vill slash vi Ja, Ja, det är Det bias där. Kan det göra? Ja, det är Theodor aldrig. Ja, det är Theodor. Ja. Jag hukte att det bara, jag vet inte, jag är sån här allt. Fem fyra till Landsändmarksiden. Där då? Där då? Landsändmarksiden, Kjellhånd. Og bare lukka taga ner chansen her. Hvis nægars for Norge etter kvöld, kunne du se fra, så ser vi Norge. Ja, det är pray for rounds. Ja. Så var det rätt uppe på. Och ja, så för att Los Angeles sin Myra arm för höra Vispur från på David Rukic. Just väl. Yes, tack för det som har varit uppe. Vi får alltså hinja Trudje Sanger, och vi kommer att höra vispor och solsangatarna. Och vi får börja via hinja djupt i synd. Och det är det välkomna jag sa det kom. Där
vittnesbörd från David och sang från Ronos för att synja en sang. Står till en trofeste. Men lika en kan lägga minne om bönarummet som är 18 här. Så om tid är ju Iva, om det är ökta eller då gör mycket kväd är så kom dit. Så är det folk som gärna vill ta emot dig här. Så nu är det i huvudet till det.
Så kommer David och Rona kommer bara komma. Ja, god kvöld. Hej, kan du? Wow. Ja, jeg heter David og Regaje. Vi er 25 år. Gifter vi en kone som heter Maria. Vi dør altså 2 skiner. Den ene heter Zacchaeus, og hun heter Noah. Vi er virkelig takksomme for å kunne være her med tikkere, og at jeg finnes nøye til å kunne bære en vittnesbord for tikkene, om hva Herren Jesus har gjort i mine liv. Jeg kan si for det første at jeg ble oppvoksen i en tryggende familie. Her er alltid har vi hørt Guds år. Her som vi har pappa må være noe bortstor, han sylte, og han sykler inn. Men mamma må var ofte hjemme, og hun var en ordentlig firmynd for jokken. Så han pappa må ikke her gjøre, men hun var ordentlig at han som gav okkon et godt grundarlag. Hun visste okkon hva skriften lærte, og alltid spurte om de andre vidskiftene, og det er virkelig takksomme for det, at Herren gav meg å vekse opp i en slik familie. Men selv om jeg vokste opp i en sånn heime, så vet jeg ikke om det ble en sånn større realitet for meg. Man kan si, jeg dotte kristennesis, eller hva man sier, dotte det kristne malet. Visst det kan man skulle säga, men jag är inte så stor glädje i det självor. Att jag är inte glädje i att höra om Jesus och att läsa hans ord. Det var alltid bara ströj. Och det var ofta jag har mina ambitioner kan jag vill vara. Jag vill vara en god fotbollsspelare och bostad mot egna eko. Det handlar ju om för mig. Jeg var ikke en som søkte Guds ære. Jeg var ikke en som yngste av livet av Kristus. Jeg var ikke en som yngste at Gud skulle få æren for alt. Men jeg husker at trodde jeg kom selv. Men jeg minnes så at det var en vimmeår på Klaksvøk, som heter Teitur Isaksen, de kjenner han, sikkert. Jeg minnes at han var ordentlig, så la oss si, hva skal da vi burde føre på rolla. Og jeg var sånn så, tøyms vel, men samme gjør. Jeg var altså affæra. Jeg husker at det var stått litt her nekker vimmen sort, som jeg kjente. Og så velger jeg så affæra. Og ta jeg i her, så minnes jeg at jeg var den yngste av fylke herren. Minnes jeg at Halli Anden, han samførte meg om hvordan lengt av kaos jeg var. Han gav meg til, kan man si, at jeg får fylke henne etter. Og ta kom jeg vel en suttjet her som Øysen som 42 og som 44 tås om. Hette vi at tro etter gode. Hette vi at gledes om han. Jeg har en glede i honom. Som 44 etlo sier at øyn dager vi forgar tøynon er bedre enn 1000 ære sanne. Hatta kom jeg til mening for meg at bare oppleva god øyn dag er bedre enn 1000 ære utan at oppleva Herren. Att det bara en verklig verklig för mig kan man säga parola här som jag fick en ordentlig hunger efter att läsa Guds ord, fick en hunger efter att känna han, fick en ordentlig hunger efter att ära han vid min och liga med. Och jag minns att 18 år så kom hem
så ber jeg herren om at han måtte teka meg av nutjon, og ber om fyrtjøring for det går så lengt at Hálsi verre, og i min høtte. Så alt det som handler om åren var bare at folk skulle suttje at jeg ikke røkte, ikke banna, ikke drakk og sånt. Og jeg skulle suttje fitter ut, og så skulle folk si, David, det er alt for høylaver, det er alt for rasker, og hatt for å bosa med eko. Det handler alt om meg, og en ordentlig farsier. Og jeg minnes jeg ber ordentlig herren om fyrtjøring, for hvor slengt jeg være av kaos, og som Otto nevnte, at jeg ser han bare med andre mennesker, til at jeg gjør det, og tog helt det faktisk å stå helt ok til. Men som Salmen 109, øyne for sier, at det var godt at jeg var einmukter, og hatt kan jeg si, også for meg, at det var godt at jeg var einmukter, til vi ikke kom til å stående her i min løve, så jeg omgang se verlande hvor slengt av kaos vær, og i meg selv. Og så igjen har vi ordnet mest, og til at minns jeg vindførst at det så en ordentlig brøyding i min løve, og jeg har også mest selv hvordan jeg holder anden arbeid med, hvordan han arbeider vi å få Jesus fremme med, og det til tøyer her som jeg kikse, her som jeg fettle, og her som jeg kanskje vil gjøre til han som jeg selv vil. Men tar det så at Herren brukar med landa mennesker, da kommer inn mot lov og sier, David, nå så kanskje ferdig kaosaktor, og jeg som bare selv tar jeg leser skriftene her som holder anden samfor med, så sutter jeg atter at er ferdig kaosaktor, så blir Herren om fyrtjøving, og så det da i det daglige løgnen at det er strøy vi holdt det, men det er godt strøy, og det er noe som er fantastisk å komme og oppleve god i hese løgnen. Og jeg kan si at nå i det, så er jeg utrolig takksammer for Herren Jesus selv. Herren Jesus er utrolig takksammer for han. Og jeg finner en ordentlig glede i honom, han som elsker meg, han som gav seg degen for meg, han som ble nevnt nå han levde for meg, han døde for meg, han ble gjør for meg, og han røs opp for meg. Alt dette gjør han for meg. Og jeg kan prøve og takke honom for at han grøp innom mitt liv, her som jeg var en stolter syndare, som ikke gjør det som jeg ville, ikke være min egen herre. Vi tar prøve for at han grøp innom mitt liv, og at han samførte meg om hvor slengt av kaos jeg var ferdig. Hugsa jeg blir på et vers, så stender Salmen 16:2, som jeg hadde sier det og tror det vel. Her som David sier det her, jeg sier vi Herren, to er herre min, jeg har vi ikke godt utan til. Hatt det som jeg må si, utan Herren, hva det er være, og jeg kan si at han er det eneste gode jeg har. Og sangren sier det vel, er ikke, han er mer alt. Hatt det er det som vi, som hører om til, vi kunne synge om han, vi kunne prøyse honom, vi kunne bare si at han er okken alt. Samma vi evne som er Kristus og i mer, så må jeg også si at dette er et evne som er velende nå, blir jeg suttja og i foten ljøse, henne sannleggen om at Kristus skal leve sitt liv og i munne livet. Her som er ganske mange han selv, jeg har rønt at strus for Herren, jeg har rønt at arbeid for han, til et strøy, og hele andre han samfører også, kan man si, daglig om øker og liv her som er ganske erfærende kaos. Og her vil jeg si at ganske hette vi at leve det andre liv til å være en sort, her som jeg har rønt at strus for han, men så lykkes som eisen bare nevnte jo at så er det ikke noe gøyere nå en dag kanskje jeg føler jeg ikke har gjort nok eller et eller annet. Nå er det ikke noe gøyere god, og nå er det ikke kommet opp til hans standard hos framvis. Og til å være en sett med fralse heter vi a suttja, at det handler ikke om at jeg skal leve fyr i han, ikke direkte, men det handler om at jeg skal leve han. Og jeg hadde det fantastisk at suttja til at det kristne livet handler ikke om meg, det handler ikke om hvordan jeg gjør for han, men det handler om han. Det handler om Herren Jesus självan. Allt är skapt vid honom, fra honom och till hansara är ju allt. Hatt det som det allt handlar om, det handlar om Herren Jesus. Och det kommer att fram i jar och jag möten som har varit. Det handlar om Kristus och att är krossfästet vid Kristus. Och när det inte längre är som livet när Kristus, han ska leva sitt liv i köknen med. Och det kan vara fralse att också
David, du ska bara dodja, du ska bara väck. En sån stolte David, han ska väck. Jesus, han ska komma in vid sin kraft. Han ska komma in vid sin liv. Han ska komma in vid sin avväxe in i åkara liv. Och jag ber ordentligt om att hela anden må visa oss ödla detta. Hur viktigt det är att sucha. Ty annars kommer vi att strujas bara fyra i han, men kanske bara egna skische. Vi kommer inte att uppleva glädjen i Herren. Vi kommer inte att uppleva hur söt han är i världen. Vi kommer inte att märka världen i hans nöje. Men vi kommer bara att huska att jag måste göra ting för han. Jag måste göra. Och nu faktiskt är det långt under lån i åter. Det är alltid det som lån säger. Du ska göra. Fyra att Gud ska acceptera det. Men det andra liv är ösne av nöje. Och det är det som är alltså otroligt störst. David, Dodge, så han kan leva sitt liv vid köknen med. Jag vill säga ett vers, lyckas rätt, som är halde, ska ösne vi har min vitsvårare, ösne är ända av liv någon, jag vet att en sanger skriver med det, verset som Paulus säger i 4 Korinthierbrev, kapitel 15 och vers 20. Jag hade en sida och trodde väl, och hvis du huxar om vad han säger det, så jag då synder, kan man säga, misleading, alltså jag var synder dubbelt, men jag lyckas haft det akkurat här som det andra liv är. Men av några gods är det här som är det, men så säger han till att och några hansar med mer har inte varit ånges. Nej, jag har arbetat morgon till atler, så jag kan inte direkt hatta, men heter vi, jag har arbetat morgon till atler, tog inte är, men några gods som vi mer är. Och tar vi inte därför att stanna framför Herren, så får jag inte säga, hur är Jesus, hur snäggar jag görs för det? Jag får inte kunna säga det. Jag får bara kunna påga ögon som vill leva sitt liv och göra med, och till Herren Jesus. Att han gav mig styrke, han gav mig nöje, till att virka för han. Och tog kör jag alla ärna av han, och säger som han också börjar bra. Men av honom är det tid, och i Kristus Jesus, by his doing, säger han ska, are we in Christ? Så säger han, som är våren och om visdomar från gode, rättvise, höjlagjering och ändrelösning. Allt är by his doing. Och så säger han, vers 1 då, fyra är som skriver, tanni rose i Herren. Vad är enda målet? Kristus ska sättas högt. Han ska vara röster, han ska vara lite högt. Och det är det som jag inte att uppleva här i kväll. Och så till endans, så också bara sätta en appell till tog. Är du ett godsbad? Säg du bara så att jo, jag är tryggvande, jo, jag har bias av bön och en affär och allt det här, men du känner någon bröjting och i livet tog någon. Är det bara så att du dår det kristna malet, hvis man ska säga så, men du märker inte väl att du älskar Gud, eller att du har glädje i honom. Och ett vers som ständer i 17 Korinthierbrev 13:5 är nog så rannsakande, och till han också bygget har att rannsaka sig, som är i Korint. Här som man säger det här, rannsaka sig till kun självar, om till det är i trunne. Røyne til kun sjálvar. Sett ikke på prøva. Og det virker sin dør. Ok, men det sier han. Og så sier han, eller kjenner det ikke til kun sjálvar, at Kristus Jesus er ui tikkun, at Kristus er mer. Annars standa tid ikke røyndena. Og Jakob Dahl, han sier med landa, at kjenner det ikke av tikkun sjálvun. Altså, merker det ikke av tikkun sjálvun, at Kristus bor ui tikkun. Det är en bröjting som vi fram tar vi våra fötta nutjon. Och Jakobs brev 2:16-60 och Esfisser hans brev tar så nek om det här att det är en bröjting från att det har nytt hjärsta till att Kristus bor ut här från det gamla hållten som du levde i jorden. Och du ville ätja till som sitter inne. Du kanske har runt att rensa byggar utan som farsieren gör då, eller landet, men innan är det skittner. Hjärtat är ganska inte bra, men du röjner alla det pynter på det utan. Jag ber till färd till Jesus i kväll. Vi vet inte om vi dör den i morgon. Vi vet inte en gång om vi dör etter kvällen. Du vill ätja till. Du måste inte färra för tapptor.
du måste vända där Kristus i kväll. Uppleva att synda byrjan för dig. Att du måste söka till att det är att en egen herre till löjer och en avgång undergång. Till löjer till ett av ett förtäpelse, borste från honom. Du vill edga till. Om du inte varsta, om du inte varsta att du är frälstor, om du inte, kan man säga, hur upplever han, så blir det färre bönarrummet, kom och ta sig Jakob, vid er, som också vi vill nämna flera för, att hette till vi har möte 4, att vi skulle vara uppbyggt, vi som är tryggande, men ösne att folk skulle komma att känna Jesus i köknesmötene. Det blir att du måste komma till hans här kväll, och till andras verk, och det blir att hålla andra man samföra till om det. Man måste söka den söv. Amen. Ja, hej. Jag heter Rona och är 40 år. Och jag vill bara vittna för tycken att det är frälst, att det är Guds baden och det är fantastiskt. Jag får synge en sang för tycken, han heter Follow, eller att fylja hörskon. Den sangen är öliga enkel och han är en vittnesbord i sig själv. Han kommer i något så störst och fantastiskt det är att kunna trycka av han och fylja honom. Vi läser i 5:e Mosebok att är ständer att som det är till så ska styrke till vara. Och det är fantastiskt att kunna lyda att Gud ger oss alltid något styrke till tanten eller till vi får jökna. Så det är hos vi upplever frälsningar för att jökna forskjelligt så är det en så stor glädje att fylja Jesus. Det är en så stor gåva att kunna kalla och böten Guds. Och Gud så går, han vill bara hava okkom. Akkurat som vi där bara nu. Allt det goda, allt det ringa, han vill hava det här. Så det är fantastiskt. Att kunna överge okkom till han och bara ge honom allt. Ja, jag har alltid gått vi kan börja. I give my life to follow Jesus. Captive to Christ, I know true freedom. I count it joy to take up my cross. I'll follow. These earthly wells have left me thirsty. All worldly wisdom comes up empty. Only your word and only your ways I'll follow. What a joy it is to follow Jesus. What a gift it is to bear his name. What an honor to choose surrender and make him my everything. When the darkness brings its questions, when trust in you becomes a wrestle, I have resolved, no matter the cost, I'll follow. What a joy it is to follow Jesus. What a gift it is to bear his name. What an honor to choose surrender
to surrender. Yes to the altar. Yes to your plans for me. Yes to correction. Yes to confession. Yes to refining me. Oh, and yes to your blessing. Yes to anointing your spirit alive in me. Yes to salvation and resurrection. Yes to eternity. What a joy it is to follow Jesus. What a gift it is to bear his name. What an honor to choose surrender and make him my everything. What a joy it is to follow Jesus. What a gift it is to bear his name. What an honor to choose surrender and make him my everything. What an honor to choose surrender and make him my everything. Takk for David og Rona. Og vi for at vi kommer å ha visper fra for det synja Trudje Sanger. Vi börjar via synja Firm Foundation. Och det är välkomna att resa till. My firm foundation, the rock on which I stand when everything around me is shaking. I've never been more glad that I put my faith in Jesus, 'cause he's never let me down. He's faithful through generations. So why would he fail now? He won't. He won't. I've still got joy in chaos. I've got peace that makes no sense. I won't be going under. I'm not held by my own strength. I've built my life on Jesus. He's never let me down. He's faithful in every season.
son att komma till den stegen här nagen boj och sorgen bort och det här sucha han som lej och som är frälse och vill just och över honom vi där vår komma skällen och jag fyra honom där vår komma skall ta dig er i mig skåligt hans som dagen men nu lyser ner heila vår stor för en bön och i vanlig sever bien vi sång och sang och i tryckt och i bedaj da struera och Jesus kämmer att ta allt det gav först har han törskat där vår komma skällen och jag fyra honom där vår komma skall ta dig er i mig så andligt hast som dagen vänder i sig ner heila vår stor i stora dag och i obras vera samman vi only vi tror het ju nu är sam ein kor av tusen nattar leo syngur värld och det går så fraja stora dag vi upprärs vera samman vi omlig vi tror het och är samma kor av tusen nattar leo syngur värld och det går så fraja heila
någon skilte, du gick från värld och stor. Men inom vägen var jag skärre, då fyllde kväre for. Rik, tog mig rikte, i syndarinnar här. Då ena dörr då fraje, var dörr då hjärsta bär. Han strål som var lån, av gråsen eld och tro. Och jag bred som och flöj, för Gud jag vån och tro. Tack min Jesus vid det döja blå. Tack min Jesus var i kvöj som snö. Tack min Jesus att du frälste mig. För den är myrskre in du dörr där Törs mig blås, tar i synda gröt och lag. Här i söje finner med, ty jag dävande jag. Det är ner och stanna, och böj vi av ett ner. Att ut om bröder, Lamsens blom är ben. Tack böj Jesus, det döja blå. Tack böj Jesus, jag böj böj som slå. Tack böj Jesus, att du frälste mig. För den är myrskre in i dörrar. Det är inte större än den kraften som till dörrar blott när mig. Dörr blå, för kraft och tron och färgen, du mig köpte dörst och räddare din lag. Dörr blå, det är inte större än den kraften som till dörrar blott när mig. Dörr blå, för kraft och tron och färgen, du mig köpte dörst och räddare din lag. Dörr blå, Jesus vid det döja blå. Tack böj Jesus, av i kvöj som slå. Tack böj Jesus, att du frälste mig. För dem är myrskre in i dörrar ljus. Så kommer jag att ha en vittspår till klockan. Hej. God kvöld. Jeg heter A. Kristiansen. Og jeg er 26 år. Jeg helt det var semi-ung, men jeg vet ikke, jeg møtte en Janne som jeg vil lære, tror jeg. Så da sier jeg sånt.
Men ja, jag ska ha en vittnesbörd och då jag kom in Janne ta mötte jag någon som säger jag glömmer jag höra det. Och så säger som i rock vi några kan inte göra. Ja, det alltså det blir mega stort och det blir alltså faktiskt det för att socka. Jag vet inte om det är något personligt det gör eller men det är alltid som jag kan säga om det jag syns så jag inte menar det för att socka men så också om det gör ni att egentligen syns att säga att det som jag helt borde sagt och säga att det glädjer sig att höra med vittna är att jag är resten det glädjer sig med att kunna vittna till att jag är frälst. Ja, är frälst. Herren, han är frälst med och God, han är otrolig. Han är han som har skapat allan heimen, alla stjärnorna, han har skapat människorna som är ju i allan heimen och han är heilaver och perfekter och inte synder i honom. Han tåler nämligen inte synd och allt som är synd må köras bort ifrån honom. Och så är han frälst med. Är en syndare, men tog frälst. Frälst från att vara förtappt. Och frälst från att vara bort från goda. Och själv om god inte tåler synd, så kan jag vara samma vid god i alla över. Tog i min synd i golden fyra. Ta god ser med, så är det som om att jag inte har synda. Tog i som det ständigt är att du så älskar God heimen att han gav sån hin einbarna för jag kvört han som tror att han ska inte förtäpas men ha ett evigt liv. Da jag också om i vittnesbörd så är det kanske det som jag också allra först om men att är verkligen att det som det största som är hänt i min liv att jag som var en syndare är nu en frälsesyndare och att jag som var förtapt og tjekka et liv mot en deia, en avgjent deia, er nu et baden til gode og ikke ikke mot livet. Og til ønske som jeg har gjort for at hatt skulle passe eller hatt henter, tog jeg at Jesus, han har langt gjort det. Ja, han tog mot skuldabrev, han tog alt det skreiva som Nägrande har gjort alla mina synd borster och han nölte det av krossen. Han dög för det av krossen. Och jag också läsa 2 vers som stannar i Kolosserbrevet 2, kapitel 2 och vers 13. Här ständer eisene tikkon som deg våre og i synden tikkara og omskorna stande tikkara holdt noen gjør han livande vid honom. Han fyrgav okkon öll missbrott okkara. Og utstryka i skuldabrev i møte okkon, som vi boven så innom Jack. Okkon i møte. Han tog det bort vid att nekla ta krossen. Så allt det som får dig för att jag kunde släppa till himmels och vara så gode till allt det skriva som nägrande har gjort, det dög Jesus för det. Och det enda som jag kunde göra var att trycka. Eller ja, ta emot det gavene som det faktiskt är. Och till att trycka till att Jesus dög för mig. Och jag vet inte hur stövet du har stått som lustar. Om du helter att du bruk för Jesus, bruk för god eller inte, men sannolikheten är han att vi har allt bruk för god. Det ständer i rombrannen att allt har synda och hemfatta stort gods och här ständer eisene i samma kapitel hade jag att öll färn av lei, öll som är spilt, ångner som gör gott, inte så mycket som en. Och för att vara helt ärlig så fick jag inte illt av vad som versen om först för jag hörde det att jag säger jag vill rönta just om hur god ting om det. Men nu är det faktiskt det är något sånt gå vi att verset eller
det gleder mig att höra att det passar att oavsett hvordan det er godt i gjøre, eller hvordan gåan i halde med vera, så får det ångan det være nok til at ikke skrifter og mer. Og bare at her er nok til at jeg burde være fortapt. Men himveien, så passer det eisene at oavsett hvordan vanligt mot liv jeg har livet, eller så hvordan vanligt jeg alltid har livet mot liv, og hvordan vanlig eller om du dømer dig självan eller stömter av öron, så är det helt rångt att det är nog till att God inte kan ta emot det. Vi drar till samma båte, och det enaste som vi kunde göra är att bara kom vid krossen. Och då menar vi att ta emot Jesus som vår Herre och frälsare. Och om du gör det så är du frälst. Jag får ända vilja läsa ur Rombraun 12 och 9, alltså kapitel 12 och vers 9. Här det ständer: "Tui om tu vid munnen och jottar Jesus som Herre och trust i hjärtan är god röst i han upp från en dag, så skall du vara frälst." Och jag husker om anker har spurningar till dessa verserna som blev nämnt eller ett eller annat, så äntligen spyr att han har ett eller för in i bönarummet. Här är folk som nämligen kommit till att be samman vi och svära spurningar om kaskajsna. Amen. Takk for jeg. Arnetta med det kommer at enda, for det synes jeg tversanger. Og lika, jeg mynte jo ikke at men bønner er en åpe, og gjerne er det høve til det. Til det er for akkurat det samme. Det er for tikkun. Så hvis det har spurningar, eller hva det enda skal være, om det er å ta seg vjankran, eller få forbund, så er det 18 for her. Vi får synes jeg ut sin favn. Och det är du välkomna i Sadik.
Den sørste sangen som vi kommer til synge i kveld er til Kristus lever i meg. Han var skriver til hese støvnene. Så jeg hadde etter en årlig år endet på hese støvnene. At ja, han tar sammen om det som vi evner for hese støvnene. Så jeg ber ikke bra om at lese teksten til at han er årlig år. Kristus lever i meg. Nu är jag inte långt
Så kommer Levita ner att ända med det. Ja. Tack för det. Tack för det, Ottor. Och ja, hans äldre, David, Rona och Ej och till som är låsande på versen, till som kommer, tusen tack för det. Det blir det god kväll. Och jag hade inte för att läsa något sätt, kanske bara ändra också att det som jag har sagt. Nu kommer Ej vid versen, Johannes 3:16, och jag får bara läsa dem att det. Så jag älskar god heimen, at han gav sånnsøn, henne armborna, for jeg kvart han og tror han skal ikke fortappast, men han har et liv, og jeg hadde bare at jeg sier at ikke inne ved nøgron, vi vil ikke trunne, hvis det er så, ikke inne ved nøgron, vi vil ikke trunne, da det er færre fra, så få greie av frelsene, og det var ganske hårdt om Jesus, hårdt om evangeliet, som det är kväll, men tror du hjärta någon att han är också allt, att alltså bor Kristus ut här. Inte fär här ut från utan att få grejer till. Bönarummet har vi uppe. Ja. Okej. Bönarummet har vi uppe en lödja chatt och här är byggven. Tryggande folk som inte har bia för det här. Och jag har hjälpt här att komma och känna herran. Och ja, ta sig att lödan ända så vill jag ta här en lödja chatt. Och de tycker akkurat to sätter er främst rätt att han lödna så vi vet att det inte är att komma och känna herran. Vi vill gärna ta sig, vi vill gärna bia för det, vi vill gärna hjälpa där. Och det är okej så är det hjälp, gör det. Och glöm att de kan underhalta och kiksa kasso. Vad ska det till att måste vinna? Himmelen vinna och komma känna Jesus i hjärtan. För att det är ett liv. Ska vi be. Ja. Herre, tack för kväll, tack för det som kommer fram, Herre. Att du kommer fram, Herre. Frälsan som bäst är det här, Herre. Det som du gör för oss, att du kommer att döja för oss synder, Herre. Vi som inte andra har uppe på det än att, ja, väck från det här är vi förtäpning, men du visst en kärlek till oss, Herre, att du kommer att döja för oss med den vår synder, Herre. Pröjs tarstar för er, Herre, och bid om Herre, och in i Herre, som inte känner det, som inte kommer att trycka till Herre, att jag tog samför dig om sina stöv, Herre,
går till i multoin här att du så hela här att vi det är inte multoin här att jag personligen kommer att trycka för du vet här vet det här folk som blir frälst här och vi som känner till långt här pröjsa det mer för hur du är här kommer känna till bättre här och jag får kunna örna lejen här styrkas det är en tryck för en stagger men vi är en sak om här det är stor hött det här som du styr här. Tack för allt som du gör för oss här och vi mer att man kommer tryckt hem ikväll här och vi är väl lödna att nå att du är städd med oss här att vi ska glömma till här. Tack för allt. Till namn. Amen. Så är det först. Ja, det är vanliga. Ja. Alltså, nu blir det nämnt att alltså, ungdomsmötena för stevnan till Leo, men stevnan själv är inte Leo än. Här är det möter i morgon. Här är brevbrådning i Ebenezer. Och här är ja, uppbyggnadsmöte. Här är Måltøy. Och evangelisk möte klockan 6 i Eisne. Det är ordentligt gott att komma till Eisne. Gå sanger, gå boskaper. Så är det Eisne uppe i huset. Nu bor jag kvalitersliv. Ja, så lever vi, ja. Ja, så lever vi. Här så lever vi. Ja, är kvar det? Levi och ei hammer. Ja. Crossley 5. Ja. Här telefonnummer visst i vast. Ja. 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 Japp, okej. En Majra. Det tas vi. In vid Grönlandsvägen. 5 minuter att köra. Och 1 minut där. Ja. Så ja, nej, jag är bara så så ja. Kan jag ta över? Ja. Okej. Tack du. Bara det är host då. Ja, som du såg här är screenshot av in vid Grönlandsvägen. Hade annars huset, det som är västra hjörne. Det bara ja, alltså huset och in vid Grönlandsvägen det att här är ringparkeringsvirskifte och i Grönlandsvägen. Så och uppskott var att det kanske kunde till som köra parkera här vi in och så gänga ner när jag en 5 meter eller vad det är jag skulle inte kraft alla vägarna så ja så kvalitet här är Leot men till välkommen kommer ner till mun till Landräckamon och extremt god suppe. Ja, tack. Tack för guld. Tack för guld.